Neuroledarskap är det område som handlar om hur vi ska tillämpa det här. Vi som jobbar med människor, hur ska vi använda de här nya kunskaperna om hjärnan när vi jobbar med individer och grupper? Jag är läkare själv och jag tycker hennes beskrivning av hjärnan, hur de första intrycken passerar ett känslofilter. Jag tycker det gav en väldigt fin bild av hur vardagen ser ut. Och man har också sett att människor som är utsatt för en viss sorts stress över tid, de får någonting som kan liknas vid ett blåmärke i hjärnan. Alltså någonting som, en skada som inte försvinner förrän efter en ansenlig tid. Och inspirerande, väldigt inspirerande föreläsning. Henne skulle jag vilja lyssna mer på. Här kan vi fokusera. Här tänker vi de långa tankarna. Här löser vi problem. Här hittar vi på nytt. Här hittar vi morgondagens lösningar. Hur jag kan förändra min arbetsdag. Det tycker jag var en jätteintressant sak. Att ta det svåra först. Det har jag med mig härifrån. Och det är också så att, att jobba här framme i tänkandet, det kräver mer energi än det här omedelbara. Det kostar på mer. Så vi måste vara lite rädda om det här tänkandet. Varför inte börja med det viktiga imorgon bitti? Gör något fokuserat, kalasbra och ni kommer leverera med sån kvalitet. Och resten av fredagen kommer gå som en dans.